Hej och välkomna till veckans video. Idag så ska jag prata om hur man börjar sticka. Och dagens video heter ju då Nybörjarens guide till stickning. Och jag tänker att det kan vara en kul grej att göra en video om hur man börjar sticka. Hur man tar sig an, vad man ska tänka på, vad man behöver veta, vad man inte behöver bry sig om. Alltså ni vet allt. Allt sånt ska vi prata om idag. Idag så kommer jag gå igenom verktyg och material, tekniker, mönster, nybörjarprojekt, vad man kan hitta på YouTube och övriga tips. Så vi börjar med verktyg och material. Stickor. Det jag tycker och det jag rekommenderar alla som ska börja sticka är att börja sticka på rundsticka och inte börja sticka på jumperstickor. Absolut, om man vill sticka på jumperstickor, jag förstår det. Man kan vilja det, men om man är van med det så kan det kännas skönt att börja med det. Eller fortsätta med det, så att säga. Men om man är helt grön, vill börja sticka och inte vet vad man ska göra, då skulle jag absolut rekommendera rundstickor. Det finns lite olika anledningar till det, men en stor grej är ju att man kan sticka runt på rundsticka och man behöver inte sticka fram och baksida och sen sy ihop saker, utan man stickar en tub, till exempel en kropp på en tröja, så stickar man en tub, eller en ärm, eller någonting annat, en mössa till exempel. Det finns massa fördelar tycker jag. En av de största anledningarna till varför jag stickar på rundsticka är dels för att inte behöva montera ihop kläder som jag stickar, men också så sparar det mycket på axlar och handleder när man sitter och stickar mycket. Jag sitter och stickar väldigt mycket, tycker att det är eller jag försöker ta hand om mina handleder så mycket som möjligt, för att jag vet att jag har haft en handled, min högra handled har varit lite tjurig i perioder och jag har haft ont i den och sådär, så jag försöker ta hand om dem så mycket jag kan. Och när man håller i en rundsticka så ligger liksom hela stickningen i knät och inte att man behöver liksom inte lyfta upp allting hela tiden. Så det är väldigt bra tycker jag. Det kan jag rekommendera. Yes. Och då för att avgöra om man ska ha metall eller trä så spelar det egentligen ingen roll. Utan det här är om tycke och smak. Jag får ofta fråga i butiken vilken som är bäst. Och det är egentligen, det är vilket som. Jag skulle inte säga att något är bättre än det andra. Jag stickar med både trä och metall. Just nu stickar jag nästan uteslutande med trä för att jag har en sån period. Men jag har också stickat bara med metall i många år. Så det är ingenting som säger att det är bättre eller sämre. Jag har bara två förslag här. Det här är ett par Addi-stickor. De är inte superdyra. De är bra kvalitet. Jag tycker om dem. Det man ska känna efter lite är den här länken. Alltså övergången mellan kabeln och stickan kan vara lite kärv om det är budgetstickor. Men om det är Addi tycker jag alltid är bra länk mellan liksom. Och det här är Björk från Järbo. De tycker jag också är väldigt bra. De är inte jättedyra, de är inte superbilliga, men ja, de gör jobbet så att säga. Så det är två tips på stickor och de som man oftast väljer mellan. Jag skulle inte rekommendera plast. Skulle jag inte. Andra material som man kan behöva när man stickar är markörer och en stoppnål. Jag har en sån här marsma som jag har gjort. Där jag har allting som man behöver. Jag har en stor stoppnål. Ska vi se här. En stor stoppnål för att fästa trådar och sånt. När man är klar med sitt projekt. Den har jag här i. Och sen så har jag massa markörer. Jag använder två olika sorter. Jag använder dels den här vanliga som ser ut som säkerhetsnålar. Och de tycker jag är bäst för att de är väldigt lätta och de låter inte så mycket och de är smidiga att öppna och stänga och bara sätta fast i sin stickning. Och markörer brukar man använda för att markera om man ska göra ett speciellt mönster, om man håller på med flerfärgstickning till exempel, eller om man ska öka eller minska eller så. Ja, det jag också gillar att ha i min materialväska här är ett måttband. Så jag har både ett måttband på rulle så här och jag har också en tumstock, en pytteliten tumstock. Det tycker jag är bra, för man behöver ganska ofta mäta när man stickar. Och sen den andra sorten, det glömde jag säga, men den andra sortens markör som jag använder är sån här fancy som jag har köpt de senaste åren. Och det är lite olika, det är små hattar, det är små bin. Jag har en hel drös med Harry Potter
markörer här, som är en som är The Deathly Hallows och en som är små kvickar. Så det är ju bara vad man själv tycker är trevligt att ha på sin stickning. Då har vi gått igenom rundstickor, markörer och nål. Det är som man, jag tycker att man behöver när man ska börja sticka. Nästa material är ju då vilket garn man ska ha. Och det här, nu kommer man ju till det roliga. Jag tycker om ullgarner. Jag skulle absolut rekommendera ull i kanske 99% av fallen. Om man inte ska göra typ en disktrasa, då skulle jag rekommendera lin eller bomull. Men ull kan ju användas till mycket. Och det finns lite olika sorters ull. Jag har några stycken här som jag tänkte visa. Lite olika, alltså, ja, lite olika sorters ull helt enkelt. Den första jag tänker visa är den här. Det här heter Plötelopi och det är ett isländskt garn som är ospunnet. Så det är väldigt så lätt att dra sönder. Om jag håller så här så kan jag bara dra av det sådär. Men det ska man inte bli rädd för. Utan det här är ett fantastiskt ullgarn. Och jag har faktiskt det i den här tröjan som jag har på mig. Med ett spetsmönster här. Den heter Felix Cardigan. Och den är ju liksom inte, den går ju inte sönder direkt. Utan när man stickar med det så blir det väldigt hållbart tycker jag i alla fall. Så det här är ett sorts ullgarn som man kan använda. Och det är mycket sjalar, tröjor. Man kan sticka det tillsammans med en annan tråd om man vill. Ja, eller bara använda det som det. Nästa ullgarn som jag tycker om är ett tweedgarn. Jag gillar tweed. Det här är från Isager. Och tweedgarn är liksom ett ullgarn. Det här är entrådigt och sen så har det små pluppar i sig med olika färger så här. Och det är det som är karaktäristiskt för just tweedgarner. Kan man också sticka tröjor, halsdukar, vantar, inte sockor. Men ja, lite allt möjligt med. Och jag hade en annan färg på tweeden här också som man ser. Och här är ett annat tweedgarn som inte är lika prickigt som ni ser. Men det är fortfarande, det skiftar lite i färg och har små prickar i sig. Sen så kommer vi till mitt favoritgarn, alla kategorier, och det är Rauma finull. Jag har bara ett nystan här, men alltså hela hyllan där uppe är full med Rauma. Det här är tvåtrådigt norskt ullgarn, ren ull, ingen superwash-behandling, alltså ingen sån behandling som gör att man kan tvätta i tvättmaskinen, utan det här är handtvätt på. Men man behöver inte heller tvätta ull så himla ofta, så jag skulle rekommendera att inte göra det så ofta, utan kanske bara punktbehandla om man får en fläck. Och sen kanske en gång om året tvätta den. Annars kan man hänga ut den utomhus. När det regnar så blir den också ren. Men det här finns i massa olika färger. Och det är väldigt trevligt att sticka med tycker jag. Jag vet att det finns olika åsikter om det. Men det är kul, man kan ju testa det i alla fall. Och sen så ett annat garn som jag tycker är trevligt att sticka med är det här som heter Varde. Pälsullsgarn från Norge. Kommer från märket Hillesvåg. Det är också väldigt trevligt. Och det är ett lite tjockare, lite mer lite tjockare yllegarn som man kan sticka med lite större stickor. Och den är också färgad på grå ull. Vilket gör att färgen blir lite annorlunda. Det är lite olika garner inom ullgarnskategorin. Jag har inte så mycket lingarner här just nu. Men det finns ju man kan sticka med. Och det skulle jag väl kanske rekommendera om man skulle sticka typ en t-shirt eller en sommartröja. Eller om man vill ha en disktrasa är det väldigt bra också. Någonting annat som man kan sticka med är silkmohair. Det här har ni säkert hört talas om, även om ni inte stickar redan. Silkmohair har ju blivit en hel rörelse inom stickning de senaste åren. Det här är ju en så himla tunn tråd. Ska vi se här. Här är en tråd av silkmohair. Och då ser ni att den är lite luddig. Det är för att den har en kärna av silke. Och så är det mohair runt omkring, vilket är en fiber som är väldigt långhårig. För den här, just den här så har jag planerat att lägga till den till den här. Så att det här ska bli en tröja. Och då ser ni att man kan ta en lite mörkare ulltråd tillsammans med en lite ljusare med här. Så blir det lite skiftningar och så blir det lite liv i tröjan. Och den blir också luddig och man kan sticka på större stickor. Och någonting annat som man kan sticka med är ju såklart bomull.
Jag är inte så där superförtjust att sticka i bomull, men jag brukar använda mig av bomullsgarnet till att typ göra grytunderlägg eller ja, sånt som jag kanske inte har på mig så ofta. Jag brukar inte sticka och ha på mig bomullsgarn så ofta, men man kan använda det till mycket annat. Ja, det finns i alla fall bomullsgarn att få tag på. Okej, nu går vi över till nästa kategori, vilket är tekniker. Det finns ju en hel uppsjö av tekniker som man kan använda sig av när det gäller stickning. Och man kan utforska det i hela sitt liv utan att bli uttråkad och utan att det någonsin tar stopp på tekniker. För det kommer hela tiden nya. Det kan vara från att hur man maskar av ett projekt, alltså avslutar ett projekt. Hur man lägger upp maskor, hur man stickar ökningar, minskningar, hur man stickar resår, hur man stickar slätstickning. Alltså det finns hur mycket som helst. Och jag tänkte visa några stycken som kanske är de vanligaste som man börjar med. Den första är rätstickning. Det här är ett valkat underlägg, så det är kanske lite svårt att se. Nej, jag tror det ser ganska bra. Och då är det ju då de här ränderna som är karaktäristiskt för just rätstickningen. Och det får man genom att sticka räta maskor fram och tillbaka på båda varv. Vilket gör att det blir så här. Och sen så har jag valkat det här och det är ett grytunderlägg som jag använder. Men det här är ju då kanske den lättaste tekniken på ett sätt, för att man stickar bara räta fram och tillbaka. Och det kallas rätstickning. Nästa teknik heter slätstickning, och det här gör man genom att man stickar slätt. Alltså inte så här som den här är, liksom randig, utan den ska vara slät. Den ser ut så här. Ska vi se. Så, och baksidan ser ut ungefär som rätstickningen. Ska vi se om man ser ordentligt här. Ja, det är kanske lite svårt att se. Men det innebär i alla fall att om man stickar runt så sticker man bara räta maskor runt och runt och runt. För då har man ingen avisida som man jobbar på. Men om man stickar fram och tillbaka, som jag har gjort på den här koftan till exempel. Då stickar man ju fram och tillbaka för att det finns en öppning där fram. Och då stickar man räta maskor på ena varvet och avviga tillbaka. Så får man en slätstickad yta. Används mycket i plagg. Och ja, för det mesta så ser man slätstickning skulle jag säga. Sen så finns det något som heter resårstickning. Och det är det som man gör typ längst upp i en krage eller längst ner på en ärm. Längst ner på en kofta. Och det är ju då att sticka två räta och två aviga. Eller en räta och en avig. Men det ska i alla fall vara så att det blir alltså minst en av varje då. Sen så kan man ju experimentera och göra massa olika. Men det här är 2x2 resårstickning. Väldigt vanligt i mycket som man stickar. Och just den här kommer jag tillbaka till om en liten stund. Och sen så kommer vi till flerfärgstickning. Och det här är ju då ett flerfärgstickat projekt. Det innebär att man stickar med fler än en färg. Det kan ju vara upp till många färger, men den vanligaste är att ha två färger. Då arbetar man med två olika färger på garnerna och man har två garner med sig hela tiden. Så att man stickar, här har man ju till exempel stickat en grön och en grå över hela. Och här så har man stickat ett mönster och då finns det en, i mönstret då så finns det en chart. Vad heter det då? Ja, det finns en bild på hur man ska sticka det här mönstret då. Så man får en flerfärgstickad. Och det är ju väldigt vanligt att göra i vantar nu för tiden. Det här är förra årets julvante. Nästa teknik är spetsstickning. Och då kommer jag faktiskt på att jag har ju på mig spetsstickning här. Det här är ju då omslag som man har stickat. Det heter omslag. Jag vet att det drar med mycket termer nu, men det är för att vi ska kunna komma igenom den här videon, inte att det tar 2000 år. Men om man vill sticka någonting som har spetsstickning i projektet så tar man reda på det då, tänker jag. Men det här är i alla fall omslag som jag har stickat. Den här heter Felix Cardigan, som sagt. Och en annan sorts spetsstickning är den här till exempel.
Svårt att se kanske. Men här är en spetsstickad kant. Och en slätstickad kropp på sjalen. Ja, den här, det är en sjal. Väldigt fin. Och den här är ju då, majoritet av sjalen är spetsstickad. Sen så har den två stycken partier med slätstickning och en spetsstickad kant. Men det bygger oftast på omslag och ihoptagningar eller lite relief, alltså så här, typ lite AV-masker eller sånt i mönstret. Så där. Kanske lite flätor och så. Ja, det är spetsstickning. Sen kommer vi till flätstickning, vilket jag älskar. Jag tycker det är så himla kul. Och det här är ju då en sorts flätstickning. Nu, ja, precis här ska vi se här. Det här är en sorts flätstickning. Det finns hur mycket som helst när det gäller flätstickning. Och det är väldigt, det är ett väldigt traditionellt sätt att sticka på. Men här är ett exempel på hur man kan sticka flätor. Den här, jag tror att den heter honeycomb pattern. Och sen så finns det så tror jag, ja, det är fiskbensflätor på sidan här. Fishbone braids tror jag den heter på engelska. Det är svårt att se för att det är vitt. Men ja, det är i alla fall flätor. Och, då, och det får man ju till genom att flytta maskor över varandra eller under varandra. Det är väl de teknikerna som jag tänker att vi ska gå igenom idag. Sen så finns det ju massa roliga saker som man kan hitta på. Och som sagt, man slutar aldrig att lära sig när man stickar. Det finns så mycket som helst. Om vi då ska ta lite mönstersnack så finns det ju både mönster på engelska och det finns på svenska. Det jag skulle tipsa om är att köpa mönster som man betalar för ett mönster. För att då har antagligen personen bakom lagt ner lite mer tid på mönstret för att det ska vara lättförståeligt. Det kan vara bra att kolla på utvärderingar av mönstret, alltså om någon har skrivit, om någon har tipsat om det till dig eller sådär, för att vara säker på att det är ett mönster som dels är ansvarsfullt skrivet och att man ska att den andra personen kanske förstår det och tycker att det här var ett bra mönster, det här var lätt att följa eller sådär. När det kommer till engelska eller svenska mönster så tycker jag läser nästan bara mönster på engelska. Jag vet inte varför, jag tror jag började så och sen så blev det bara så att jag fortsätter det. Men jag kan tycka att det är en styrka att både kunna läsa på svenska och engelska. Att det inte är någonting som håller mig tillbaka om mönster bara finns på engelska till exempel. Då att man liksom kan alla de här förkortningarna och att man har en ordlista kanske i mobilen sparad. Och att man lär sig både svenska och engelska förkortningar kan jag tycka är väldigt bra. Och när det kommer till att hitta mönster så kan man ju absolut gå till sin garnaffär som man bor nära och fråga. Men, alltså det finns en hemsida som heter Ravelry. Där finns det hur mycket mönster som helst. Och det finns en väldigt bra sökmotor. De har uppdaterat den och liksom uppgraderat den och gjort den så himla himla bra. Och där kan man söka efter exakt vad man vill ha. Man kan söka på hat och sen så kan man lägga in att man vill ha en speciell tjocklek, man vill ha speciella stickor, man vill ha unisex eller man vill ha för dam eller herr, för barn, för baby, för vuxen. Alltså det finns allt man kan lägga in. Och det finns verkligen mönster för allt. Det är ju väldigt kul att sitta och kolla på Ravelry och söka och försöka hitta. Och så kan man spara sina favoriter så man kommer ihåg dem. Man kan köpa mönster på Ravelry. Jag har också några mönster till salu på Ravelry som man kan kolla in. Och så kan man också lägga upp sina projekt så att dels att jag kan se vad jag själv har gjort och andra kan se vad jag har gjort. Så om det är någon nu som vill sticka den här tröjan som jag har stickat precis i entrådig plötelopi, fast det inte är i mönstret egentligen då kan de gå in och kolla på min projektsida och se, jaha, hon använde lite mindre stickor och hon gick upp en storlek och stickade en kort istället och då gick det åt så här mycket garn. Det är hur bra som helst, alltså det är en guldgruva. Så skaffa ett konto på Ravelry.
Okej, nu går vi över till nästa kategori, vilket är nybörjarprojekt. Och jag är ju en strong believer av att man ska sticka det som man vill ha. Om du vill ha en tröja så ska du sticka en tröja. Men jag kan faktiskt tycka att det finns en vits i att lära sig tekniken först och se om man faktiskt tycker om det. Och också sticka någonting som man blir klar med ganska snabbt så att man får, liksom, så man får lite mer smak. Och tycker att det är kul och att det inte tar ett halvår att sticka det första projektet. Men då så tipsar jag om lite olika projekt här. Och det här är en mössa till exempel. Det kan man ju sticka som första projekt utan att det känns helt oöverkomligt. Så jag är inte på med mössan för att jag har en frisyr som inte vill samarbeta med en mössa. Men en mössa är jättebra. Det behövs ganska lite garn. Även om man stickar med en tråd mohair så kan man komma under 200 kronor på garnkostnad. Och det finns väldigt många olika mönster på Petit Knit. Jag kan lägga upp några på skärmen här. Men det finns Stockholmlue, det finns hipsterluen, det finns Oslo mössan, alltså hur mycket som helst. Och enkla mönster. Jag vet inte vad det här är för mönster, men jag har gjort någon med en del av den är rätstickad och en del av den slätstickad. Det var väl något mönster jag hittade på Ravelry. Ett annat snabbt och enkelt projekt att göra är ju handledsvärmare. Och jag har gjort ett par till mig själv i restgarnen från Robins Visjötröja. Så det här är ett par handledsvärmare som är super enkla handledsvärmare som är lite längre. Som är resårstickade för att de ska hålla formen bra. Och jag har också ett tumhål. Men jag har ingen tumme på. För att om jag inte vill ha dem så här. Så kan jag bara liksom dra av tummarna. Och då är det inte någon så här konstig tumgrej som sticker ut. Utan då ser de bara ut som ett par handledsvärmare. Och det här kan man ju göra genom att lägga upp ett antal maskor som känns bra runt ens handled. Och sen så stickar man resår tills den är klar och gör ett hål i mitten. Alltså, det finns mönster på det här. Men det är ett väldigt snabbt och enkelt projekt som är väldigt trevligt att ha. Sen så är det ju såklart vantar så kan man sticka. Nu kanske man ska börja med ett par enfärgade vantar. Men jag har inga sådana att visa. Så jag tog de här. Och det här är ju också väldigt roligt. Det här kanske är ett första flerfärgstickat projekt för att det är ganska litet. Men det är ett väldigt överskådligt projekt som går snabbt att sticka, som är roligt att sticka och väldigt kul att ha. Älskar flerfärgstickade vantar. Sockor kan man ju sticka. Det här är ett par sockor av ett kanelfärgat garn som jag stickade för ett par år sedan. Nej, typ förra året kanske. Ja, kom inte ihåg. Men det här har ju då den ökända härlen i sig. Det här som många börjar med och inte gör klart för att de inte fattade hur man stickar härlen. Det finns videos på YouTube om hur man stickar en härl. Snälla kolla på dem. Om du vill sticka ett par sockor, gör det. Det är ett jättebra första projekt. Och kolla på YouTube när du ska göra din härl. För då kommer du klara det jättebra. Det svåra är att läsa sig till härl. Instruktioner, tycker jag. Men det här är ett par sockor som jag har stickat. De är på stickor typ 2,5 säkert. Och sen så för att göra dem lite roligare så har jag gjort en sån liten bubbelkant längst upp. Men det behöver man inte göra. Men man kan pröva på om man vill. Något annat man kan sticka som nybörjare är ju såklart en halsduk. Jag är inte en person som älskar att sticka halsdukar. Jag älskar att väva halsdukar. Men jag vet att min sambo till exempel älskar att sticka halsdukar. Han är liksom så här monogam stickare. Han bara stickar på tills den är färdig. Liksom. Han har stickat två filtar till oss. Och en sån Doctor Who halsduk. De är långa. Den blev typ 3 meter tror jag. Så det är också ett väldigt bra nybörjarprojekt. Om man nu vill börja sticka tröjor så skulle jag absolut tipsa om att sticka en barntröja först. För att då får man liksom hela tröjprocessen. Fast i litet format. Man kan sticka ett halvårs storlek liksom, och ge bort den till någon. Någon i ens närhet måste ju ha barn. Eller ska få barn. Eller känner någon som ska få barn. Bara köp. Det är också väldigt lite garn. Vilket inte blir så stor kostnad. Så köp garn. Sticka. Eller ta någonting från din stash. Om du har en stash. Alltså garnförråd. Och sticka en sån här liten tröja. För då får du liksom hela
hela processen i en litet format. Och sen är det liksom, du känner till alla moment sen, om det är just samma moment. Men just det här att man stickar oket, man sätter av armar, man stickar klart kroppen, man stickar ärmar. Typ så. Det är ju så himla nyttigt att sticka småkläder, tycker jag. Och sen nybörjarprojekt för tröjor i vuxen storlek, så finns det ju mycket nybörjarprojekt. Jag stickade Ramona Cardigan som en av mina första projekt, och den tycker jag var väldigt bra. Den var väldigt tydlig, väldigt enkel, ganska stora stickor och sådär. Sen så har ju Petit Nitt en som heter Novice Sweater och Novice Cardigan. De är också väldigt bra. Enkla instruktioner. Jag har inte stickat dem själv, men jag har hört från andra att de är bra. Så det kan man absolut testa på. Nästa kategori, det är YouTube och poddar. Någonting som är nästan för mig viktigast när det gäller stickning är att ha inspiration och att få inspiration från andra och få liksom, ja, på det sättet så får jag idéer till min stickning. Jag måste sträcka ut mitt ben. Det är liksom så jag gör för att inspireras. Jag får inspiration från andra såklart. Det finns ju massa olika stickpoddar. Det finns både svenska och engelska och ja, massa andra språk om man är sugen på det också. Några som jag kollar på YouTube är dels Stickerian podcast. Jag kollar också på Well Loved Knits. Och jag kollar på The Bearded Pearl podcast. Det är tre stycken som jag alltid försöker hänga med i så gott det går. Och sen så finns det ju massa, om man söker på stickpoddar på typ en podcast-app, så finns det massa olika. Och just nu så lyssnar jag väldigt mycket på Mamma Stickar. Jag försöker ta mig igenom hela deras arkiv av avsnitt. Den är jättebra tycker jag. Jag har lyssnat väldigt mycket på stickpodden, den första stickpodden. Också väldigt bra. Om man inte har lyssnat på den så är det absolut möjligt att gå tillbaka och lyssna igenom gamla avsnitt. Det är ju väldigt trevligt. Och sen så när vi ändå är på YouTube-temat och YouTube-ämnet, så kan jag absolut tipsa om att så fort det är någonting som du inte förstår, när det är så här en konstig ökning eller är det någonting, vad ska jag göra den här? Det är en konstig teknik det här. Då kan man söka på YouTube och hitta, absolut, jag kan nästan lova att allting finns på YouTube. Nästan alla tekniker nu för tiden finns på YouTube. Det är någon som har spelat in den någon gång. Det behöver inte vara speciellt bra kvalitet. Det behöver inte vara någon som pratar ens. Utan det finns alltid någon bara som har spelat in hur man gör den här tekniken. Och det är så bra, för då kan man liksom sitta och pausa och spola tillbaka och kolla igen. Och pausa och fram och tillbaka, bara för att vara helt säker på att man får med allting. Nu är vi på sista kategorin. Jag hoppas att du hade typ en kopp te eller någonting, för det här blev en lång video. Jag har övriga tips. Mitt första tips är att gå till din lokala garnaffär. Jag jobbar på en sådan och tycker att det är viktigt att hålla igång alla garnaffärer som finns, så att inte alla försvinner. Gå till din lokala garnaffär och prata garn, ta på garn, fråga om material, fråga om tips på mönster, eller ta med dig ett mönster som du vill hitta ett garn till, eller de har alltid, vi och de har alltid mycket idéer och hjälper gärna till. Nästa tips är att testa dig fram. Och det här kan ju låta svintråkigt att man måste testa sig fram och inte veta om det blir bra eller inte. Men det är lite det som är grejen också, att man ska liksom testa olika garner, ha på sig det, se om man gillar det. Testa olika tekniker. Kanske du älskar flätstickning men hatar flerfärgstickning. Vem vet. Kanske du älskar att sticka aviga masker. Jag hatar att sticka aviga masker. Det är mitt värsta. Låt inte det påverka dig dock. För många gillar att sticka aviga masker. Men jag stickar fram och tillbaka. Alltså jag stickar åt vänster. Räta maskor. Och sen stickar jag från samma sida. Jag vänder inte på stickningen när jag stickar fram och tillbaka. Utan jag stickar till höger. Sen byter hand och stickar åt andra hållet. Men det är liksom min teknik för att klara av de aviga maskorna. Så vi alla har olika tekniker. Nästa tips är att köra på naturmaterial. Det är mitt absolut största tips när det gäller njutstickning. Jag tycker att det bästa som finns är att sticka med trästickor i ett ullgarn. Det är väldigt trevligt. Men jag vet många som gillar att sticka bomullsgarn och lingarn, silkgarn, kashmirgarn. Det finns ju hur mycket fina som helst. Men jag skulle råda dig till att inte sticka akrylgarn.
Nästa tips är att sticka sånt som du vill ha och som du behöver i din garderob. Jag kan tycka att det är... jag tycker att det känns väldigt så här häftigt och coolt. Jag blir lite rörd av att jag skapar min egen garderob precis på det sättet som jag vill ha den. Man kan alltid förkorta, man kan alltid förlänga, man kan göra dem större på vissa sätt. Alltså jag är en ganska stor byst så jag måste alltid öka mer för raglan. Eller mer, men jag måste oftast ha en lite större storlek. Och jag gör dem alltid korta. Jag gör alltid ärmarna en viss längd. Nu är den här dubbelvikt, min mudd här nere. Men jag gör alltid ärmarna en viss längd för jag vet att jag vill ha det. Jag vet att jag inte vill bli för varm om handlederna och sådär. Så det finns massa olika saker som man efter en stund när man har stickat ett par tröjor så man vet att så här, ja, men jag föredrar det här istället för det här. Jag vill helst ha raglan till exempel istället för nedhasad arm. Ärm, inte arm. Det finns ju såklart massa olika saker som man lär sig om sig själv och sin kropp efter ett tag när man har stickat lite grann. Mitt nästa tips är att inte lova bort stickade saker. Det kan ju låta... jag vet inte varför det låter... egoistiskt. Det är ju inte det. För det är du som gör jobbet. Och ingen annan har ju rätt till att få någonting. Men sen så finns det såklart saker som man vill sticka till andra. Och jag tycker jättemycket om att sticka till mina brorsöner. Eller till till Robin. Eller till min mamma. Eller till mina bröder. Svägerskor. Ja, pappa. Allting sånt liksom. Jag tycker det är väldigt kul. Men det svåra blir när man har lovat bort någonting. Eller att man har... att någon köper någonting. Det tycker jag är det svåraste. För då blir det en press på det. Inte bara så här, vad kul, jag vill sticka någonting till dig. Jag stickar bara vantar till dig i julklapp. Om du köper garnet till exempel. Så kan jag göra ibland. Att någon som vill ha ett par vantar. Så får de köpa materialet. Och så får de liksom arbetet i julklapp. För det går ju inte att ta skäligt betalt för stickade plagg. Om man ska få en timpeng. Utan i så fall ger jag bort min tid. Men de köper material. Det tycker jag ofta är en trevlig kombination. Men om någon har köpt en tröja och ska betala massa mer pengar. Alltså det blir ju liksom aldrig avslappnat tycker jag. Utan det blir alltid en konstig stämning. Och inte så peppigt att sticka. Sen är man olika såklart. Mitt nästa tips är att följ instagrammare som stickar. Det här är ju... typ det trevligaste med Instagram. Att följa folk som stickar. Nu finns ju också massa reels ute. Som man kan kolla på och inspireras av och skratta åt. Och ja, inspireras av. Det är det bästa med Instagram. Nästa tips är att våga investera i garn. Jag vet att det här kan låta konstigt. Om man inte har råd så finns det absolut billigare alternativ. Den här tröjan kostade... alltså jag var tvungen att köpa två kakor av Plötelopi och de kostar 77 kronor styck. Det är en väldigt billig tröja om jag säger så. Så man kan komma undan med billiga garner också som är väldigt bra kvalitet. Men jag skulle i alla fall säga att investera så pass mycket så att du inte köper akrylgarn. Jag vet att det kan kännas lockande i och med att det är billigare. Men... om man vill ha på sig kläderna som man stickar, så stickar jag inte i akryl. Det blir liksom, när man blir varm så blir man varmare i akryl. Och när man blir kall så blir man kallare. Inte som ull. När man är kall så blir man varmare och när man är varm så blir man svalare. Det är så ull funkar mot kroppen liksom. Så absolut, våga investera i garn. Och nästa tips är att köp mönster, kopiera och låna inte. Det här är ju någonting som folk... lever på idag. Alltså folk lever på att sticka saker, skriva mönster och sälja dem. Och då kunna liksom leva på sitt företag på det sättet. Och jag uppmuntrar verkligen till att köpa mönster för att stötta industrin som är med stickare idag. Och mitt sista tips är om du ska börja flerfärgsticka sådana här saker till exempel. Så läs på lite, alltså bara, man behöver bara läsa på lite om färglära. För att komma igång. Sen ska man ju såklart gå kurser. Och det finns ju fantastiska kurser och sånt där. Men om du ska göra ditt första projekt. Och sticka ett par vantar till exempel. Så läs på lite grann. Och ha bra kontrast i dina färger. Annars kommer inte mönstret fram. Om man inte vill ha den effekten. Det finns ju också såklart mönster som inte ska ha så mycket kontrast i sig. Till exempel.
Jag hoppas att den här videon hjälpte dig på vägen till att bli en manisk stickare. Jag började sticka för... Alltså jag lärde mig sticka jättelänge sedan, när jag var liten. Och jag började sticka maniskt när jag gick på musikskolan och mådde dåligt psykiskt. Och det här var min flykt. Och sen dess har jag inte... aldrig stickat. Och sen dess har jag... inte stickat. Jag har alltid stickat sen dess. Alltså sen jag började sticka, det första året så stickade jag 12 koftor / tröjor på ett år. Och sen dess så har jag liksom bara fortsatt. Det är en ongoing romance mellan mig och ull och stickning. Mm. Det är fantastiskt. Jag hoppas att du ska fastna för det här. Fråga gärna frågor i kommentarerna om det är någonting du undrar. Hör av dig på Instagram, jag hjälper gärna till. Eller gå in till Ingana för att fråga dina kompisar. Starta en stickgrupp. Det är det bästa. Det är det mysigaste. Sitt och kolla på massa mysiga filmer när du stickar och drick te. Kom ihåg att röra på dig. Just det är mitt sista tips. Stretcha. När du stickar, sitt inte i flera timmar i samma ställning, sticka och bli helt stel, utan försök att liksom rulla bak axlarna, lyft på armarna. Tack för att du kollade på den här videon, jag hoppas att du tyckte om den och vi ses igen nästa vecka. Hejdå!